Tjena Simon, jag ber om ursäkt att det tog lite tid. Nu kör vi. Nu kör vi 16-17. Series 1 Megabucks. Megabucks. Kom in. Mera. Okej. Här har vi. All right. Kom igen nu. Matthews. Austin. Matthews. Please. Ja, ah, Braden Point. Inte så jäkla dålig heller. Braden Point. Young Guns. Den kan vi ta. Det gör vi. Här har vi en portrait på Sam Bennett. Noel Akiari, Young Guns. Han gjorde typ 10 mål på 3 matcher, Akiari, i år. Han gjorde ju hattrick 2 matcher i år, bland annat. Jake Gardiner. Kenneth. Drew Doughty, portraits. Base pack. En till. Här har vi ett Parkers bonus pack. Varför inte? Lite Mitch Marner, han är rätt okej. Kyle Connor och Matthews nu då, kom igen. Nej, men Line i alla fall. Andra valet. Shining Stars Blue, Sidney Crosby. Och en canvas på Shane Doan. Base. Justin Bailey. Ovechkin, Shining Stars. Och tyvärr ett base pack sista där. Tack så mycket Simon. Film kommer upp nu direkt. Klockan är 22:54. Ta väl en minut alltså. Tack.